Ja, nu så har jag gjort klart att... Ja, nu så har jag gjort klart att... Kolla, nu har kommit upp en jultron där också med lite belysning i sig. Så det är trevligt. Men den lyser väl så småningom sen då, så att... Det blir dags att, men nu har jag spelat klart och så vi ska åka hem, tänkte jag direkt då, så att jag undrar just vad mätaren visar här då. Det kan vara spännande att se vad den visar, att jag tänkte på det. Men det kan vara nästan 10 minus kvar, så visar runt 7-8 minus där kanske. Så jag kollar med telefonen, den väderprognosen där som brukar visa temperatur, så heter det. Ja, telefonen visat minus 10 grader faktiskt. Jag har den väl den här tiden och klockan är ju då, är ju här då, ska vi se. Åh, hej. Där har vi klockan 16.02 här då. Så att även om man ganska, ja, lite, det kan ju vara så att det är den temperaturen just här då, 7-8 minus här då, precis exakt här där står sen. Så kan det vara, ja, kan det vara minus 11 grader där borta över och 12 där kanske har varit, ja. Så det, så jag har ju en sån video där jag åker omkring med tre olika termometer. Så det är som vanligt, sån där blå med sprit i, och sen har det en digital, och så var det en sån där, tror jag. Det var lite olika sen, så jag, bara på den lilla biten jag åkte då, kom jag förut, och då förändras ju temperaturen liksom på, bara på den lilla biten som jag åkte då. Så där kan ni se på den, den finns tillbaka i tiden då, så att det var kul. Så att jag ska skaffa lite fler termometer sen, så här lite, dels lite digitala, sen var det så här, man kunde haft lite panel här mellan speglarna. Och så tar man lite längre tur sen på sommar kan man ju se då, för att när jag och Mattias var ute och åkte förutom på ett ställe då, när vi var uppe vid, ja, på lite olika ställen där då, så att då, så åkte vi ju på västsidan här borta, på andra sidan älven, så där kom vi till sådana här svalk köldhålar. Det kändes att det liksom inte bara blev rejält bara, fast om du skulle ha haft en tempmätare just där, så bara bra inga, den gått ner lite grann där ju direkt, så det kändes på en gång liksom att det var lite svalare där, så att ja, nu kommer en buss som ska in här, så att vi säger hej så länge, så hej, hej. Så att men ha det bästa loppa, vad är det, om jag tror på själva, hej. Ja, nu står jag där vid krysset lite grann där, vid korsningen där, så tempen har främst på den här lilla biten då. Ja, lite grann kanske. Där borta har vi våran second hand där i som heter ISN till där då. Så där har de mycket, jättemycket fina grejer där då. Så att där kan man ju koppa julpynt där och sånt. Så att det finns mycket av varje där. Sen är då möbellaget. Om man åker åt det här hållet då. I söder om byn där, en bit om byn, alldeles före Dinex, ligger då till vänster sida, inne där liksom, man sätter stojisen till möbellager där, tror jag. Så att ni är jättevälkomna och besöka dels kapellet här, och Svenska kyrkan brukar jag spela ibland också då. Jag ser fram emot jultiden nu då, med julmusik och sådär, och det ska bli kul och... Fick fram julnoterna nu också då, så blir det musik, julmusik här jag ska spela, och sen så blir det väl, hoppas jag, borta i kyrkan också då, där liksom, det är jättetrevligt tycker jag, det är så trevligt på alla i båda ställena, och trevligt och mysigt, och man kan med gemenskap och sådär. Det är inte dåligt.
Ja, det var ju väldigt störst stryken. Det var ju kanon och fick med sådana stora fina sådana grus stenbrots fordon där som otroligt. Vad ser man? Så, ja. Jag ser på lampan att det är lite grann nerbörd och sådär. Julen närmar sig då så att här kan man, här kan ni passa på vad heter det, köpa ett tomta och sådär och så att ja, men du ska få bort på ett centrum nu då. Hej! Hönan brevlådan har väpt lite grejer. Ja, jag kom på att jag kunde ta med lite gamla mynt också här. Jag har hittat en gamla femöring och så vidare. Så vi kan kolla på de här. Så. Ja, här är lite gamla mynt sedan. Det där till var kul. Jag ser med så här gamla femöringar från förr i tiden. Jag ser man liksom, som man ser årtal här. Så 1953 står det på den där. Som man ser rätt där nu. Den notta där. Det kanske är en notta till och med. Ja, 1958 kanske det står. Sen ska jag se vad det står. Så, det är den andra sorts. Ser du? Där står 1952 där. De är så stora. De är ungefär som de gamla 5 kronor eller 2 kronor. Och som det där och kan se där så. Vi kan vända på steken och se. Vi ser där. Kan se vad det står på den där. Där står 1956 på den där. Så vänder vi på den så här och så. Hopp, hopp. Så vad vi ser. Det här är baksidan där. Sitt så. Och lite sådana där. Jag tycker det är kul med sådana här gamla mynt och sådär roligt. Det är liksom, ja, så väldigt sällt det. Ja. Se vad det står. Så här är en annan sådana där. Se vad det står för att ta på den där då.
Det var inget hot där, så går vidare där 1900, oj, det var väl något som 30-tal eller så, står det. Står det 1930 eller 50 där kanske. Jag tar ett kort då, för sen när man redigerar bilderna så kan man få fram tydligheten bättre då. Om så att jag tar någon. Jag kan göra så att jag fotograferar, säger vi. Det där myntet, säger vi. Och så redigerar jag den här bilden nu, säger vi då. Så då kan det bli så här.